Gitt Osler heter jag, är bibliotekarie här på Lunds stadsbibliotek. Och jag heter Malin Lundqvist, jag jobbar också här på stadsbiblioteket. Vi tänkte berätta om lite böcker idag som vi hoppas att ni blir sugna på att läsa. Ja. Mm. Och jag har samlat en hög med böcker, det är biografier och romaner skrivna av kvinnor eller av någon som handlar om en kvinna från olika tider då, som jag läst och fascinerats av. Och den första boken, det är brev skrivna under en vistelse i Sverige, Norge och Danmark. Och det är Mary Wollstonecraft som har skrivit den. Hon föddes 1759. Det är alltid roligt att läsa om utlänningar som skildrar landet Sverige. Och det är kanske inte någon särskilt smickrande beskrivning hon har. Vi skvallrar istället för att tala om litteratur och vi kryddar och sockrar all mat. Vi bedriver fylleri och är okultiverade och tröga. Och sen är vi överdrivet hövliga och som utövar ett slags tvång på allens handlingar. Det där är liksom bara tråkiga yttre former och ceremonier som förlamar umgänget. Men jag måste säga att hon uttrycker sitt förakt väldigt väl. Och vägarna är bra och naturen är mycket vacker. Mm. Ja. Den andra boken, det är Karen Blixen, som väl de flesta känner till. Boken Den afrikanska farmen. Karen Blixen är från Danmark, föddes 1885. Och hon bodde då 17 år i nuvarande Kenya, som kallades brittiska Östafrika på den tiden. Och hon flyttade dit när hon hade gift sig med den svenske friherren Bror von Blixen. Det var meningen att de skulle jula kaffe där. Men det var mest Karen som skötte farmen och ordnade med personal och även tog hand om folket som bodde där omkring. Bror, han var mest ute på jakt både efter djur och kvinnor. Och det är liksom så härligt att läsa denna boken. Jag slås av hennes kraft och entusiasm trots att det var väldigt tufft och väldigt hårt. Hon inte särskilt lyckosamt heller med den här kaffeodlingen. Hon fick jobb istället när hon flyttade tillbaka till Danmark. Jag tycker att hela hennes liv verkar vara ett stort äventyr. När hon var i Kenya och den storslagna livet hon ändå levde där med den här äventyrligheten och sånt. Och sen när hon flyttar tillbaka till Danmark så är det ett helt nytt liv hon lever där. Den sista boken om äventyrliga kvinnor ska jag inte orda så mycket om. Jag tycker om hennes namn, det är så häftigt. Linde Klinkovström från Rosen. Och boken heter Oss håller inga bojor, oss binder inga band. Och det är styrka i den titeln, tycker jag, power. Det här är då en kvinna som föddes 1909. Och på 20- och 30-talet så red hon alltså ner till, första gången gick turen till Paris och sin syster Tora som var gift med konstnären Nils von Dardel. Och hon fick mer smak för det här så hon gjorde totalt 6 långturer ut i Europa på sin häst. Så ja, spännande läsning om en modig och äventyrlig kvinna. Det är verkligen en mäktig titel också. Det håller jag med om. Jag har valt lite annat tema på mina böcker. Jag tänkte prata om några böcker som har lite HBTQ-tema. Och jag börjar med en riktig, riktig sommarroman som heter Call Me By Your Name av André Asiman. Och den har ju en engelsk titel, men den här översättningen är till svenska. Den finns såklart på flera andra språk också. Och anledningen till att jag kallar den sommarroman, det är ju att den utspelar sig en riktigt, riktigt het sommar i Italien. Och bokens huvudperson Elio har precis fyllt 17 år och han är uppvuxen i en akademikerfamilj som har sommarhus i norra Italien. Och varje sommar så bjuder hans föräldrar in någon ung doktorand som ska bo där sommaren och
skriva klart sin avhandling. Och den här sommaren så är det amerikanen Oliver som är sådär 24-25 någonting som kommer dit. Och Elio får då i uppgift att visa honom runt i byn där de bor. Det visar sig ganska snabbt att Elio är väldigt attraherad av den här snygga världsvane amerikanen. Och problemet är att Oliver blir snabbt väldigt populär i byn. Och Elio känner sig allt mer förbisedd och gör liksom, han växlar lite mellan att försöka få Olivers uppmärksamhet och att nonchalera honom helt. Och efter ett tag så visar det sig att kanske har Oliver haft samma taktik. Att kanske har det varit ett sätt att dra bort uppmärksamheten från hans riktiga känslor. Mm. Så de inleder då en väldigt het romans den här sommaren. Mitten av 80-talet utspelar sig boken. Och sommaren är ju tyvärr ganska kort och de här 6 veckorna går snabbt förbi. Men vad ska då hända? Så lite cliffhanger, och det är liksom just den här sommarkänslan i tätheten, hur den är skriven, att det är en väldigt, väldigt intensiv relation. Nu har jag 2 romaner i punktform skulle man kunna säga. Det handlar om äktenskapsproblem. Och den första är av Märta Tikkanen. Århundradets kärlekssaga heter den. Märta Tikkanen föddes 1935 och som slags, en slags poetisk punktform är den skriven i. Den handlar om hennes liv med en alkoholiserad kulturman, ett konstnärligt geni förstås. Hon berättar om de vanliga bestyren, om sitt jobb och hon ska städa och laga mat och snyta barnen. Kort sagt, ganska trivialt och småtråkigt kanske. Men jag tycker också att den lyckats förmedla det här gåtfulla kittet som finns mellan par. Och som kanske inte låter sig beskriva så himla väl. Och som liksom ändå gör att man överbryggar de här hindren. Så det är verkligen värd sin titel, Århundradets kärlekssaga, tycker jag. Ebba Witt-Brattström, ständigt i krig skulle höga på sig, men hon har skrivit en annan bok med Århundradets kärlekskrig, ett ganska snygg association till Märta Tikkanens bok då. Och den är också skriven så här i korta stycken, och det är en dialog mellan man och kvinna där mannen, han kan bara tänka i konkreta termer och utifrån konkreta händelser. Och då menar kvinnan i boken att han är ju liksom helt känslostörd. Medan hon å andra sidan liksom visar, tycker jag, på språkets dubbla natur. När man är kär i varandra, då blir språket en bro där man liksom förstår varandra och bygger in sig i en kokong. Medan när man då har börjat kriga, så blir det att man snarare använder språket till att bygga en mur emellan varandra. Väldigt bra böcker, båda två. Ja, nästa bok jag tänkte tipsa om är en som heter Ficktjuven av Sarah Waters. Och Sarah Waters är en av mina absoluta favoritförfattare. Jag tycker det finns väldigt få som skriver historiska romaner så som hon gör det. Och det är fallet med den här som då tar sin början i London på 1860-talet. Bokens huvudperson heter Susan och är en föräldralös flicka som har vuxit upp i en lite särskild familj, eller vad man ska kalla det. Hon har blivit uppfostrad av en fru Saxby som har tagit emot föräldralösa barn mot betalning. Inte riktigt som änglamakerska på det sättet, utan för att uppfostra alla till tjuvar. Jaha. Alla har någon form av kriminell koppling. Och så är fallet också med en vän till familjen som kallas för The Gentleman. Och
Och han har då kommit på vad han tror kan bli århundradets stora kupp. Bara det att han behöver den här huvudpersonen Susans hjälp då. För han har nämligen fått för sig, han har hittat en rik arvtagerska som han tänker sig att han ska förföra. Men han behöver lite hjälp. Om hon anställer Susan som sin kammarjungfru så kan hon ju liksom lägga in ett gott ord och liksom hjälpa till att förfalska lite bevis och så här. För planen är nämligen att så fort de har rymt med varandra och gift sig och hon då har skrivit över sina pengar på honom så ska de spärra in henne på ett mentalsjukhus. Bara det att när Susan kommer dit som den här Mauds kammarjungfru så upptäcker hon att det är egentligen en ganska ensam och ganska oskyldig flicka som hon tycker och att hon har inte alls lust att lura henne. Men det är de här pengarna som hägrar. Och sen så är det ju också då det lilla problemet att Maud är ju som ingen annan hon någonsin har träffat. Och kanske finns det lite andra typer av känslor dem emellan. Så kanske vill hon inte heller att hon ska gifta sig med den här då ärkeskurken, The Gentleman. Och det här är en bok med väldigt många oväntade vändningar. Jag tror aldrig jag har läst en bok där jag har blivit så förvånad kapitel efter kapitel. Och vad var det nu som hände? Man får gå tillbaka och bläddra och så här. Och den har också blivit filmatiserad. Den finns i en väldigt, väldigt bra BBC-serie som kom strax efter boken kom. Det är väl 10-15 år sedan någonting. Men sen för något år sedan så kom också den här koreanska filmen The Handmaiden. Som bygger på samma historia fast där den utspelar sig i Korea då under tiden som det är koloniserat. Och den här gör en helt annan grej. Ja, den liksom så fort den är förflyttad till en annan tid och en annan kultur, ett annat land, så blir det en något annan historia. Mm. Också då med det här ganska typiskt asiatiska bildspråket och hur filmen är gjord. Så jag tyckte att det här var någonting som gav en helt annan bild av boken och historien i sig också. Mm. Och den här filmen finns ju såklart att låna på DVD. Men vi på biblioteken erbjuder ju också en digital filmtjänst som heter Cineasterna. Där man kan titta på filmer direkt på sin dator eller sin padda eller vad man använder för digitalt redskap. Så kan man strömma dem direkt där. De två sista böckerna jag tänker berätta om handlar om kvinnor som lever under diktaturer, får man säga, eller väldigt hårda regimer åtminstone. Den här boken heter Det goda sovjetiska köket och den är skriven av Anja von Bremsen. Och kan en bok som heter så vara något att ha? Ja, det är till och med en alldeles underbar berättelse måste jag säga. Titeln till trots. Man tror kanske inte att maten från Sovjetunionen är sådär jättespännande. Å andra sidan så handlar det om att utveckla konsten i matlagning utifrån de få resurser man har. Och liksom det resulterar samtidigt i en väldigt stark sammanhållning. Men det är inte bara om maten handlar utan det är också man får historiska inblickar i hur det var att leva i Sovjetunionen. Det är komiska händelser och sorgliga saker också. Ja, jag rekommenderar den väldigt varmt. Jag förstår att du också har läst den. Ja, precis. Ja. Jag läste den också för ett par år sedan. Jag tyckte den var mycket bra och mycket intressant. Och den sista boken, det är då Nora Krugs Heimat heter den. Heimat betyder ju hembygden på svenska. Hon var född 1963, Nora Krug är född 1977. Och den här är ju då väldigt rosad av kritikerna. Och hon skildrar då hennes liv som det ter sig som tysk helt enkelt. Är du från Tyskland eller har anknytning till
till Tyska riket, så spelar det liksom ingen roll om man har gjort något eller inte, utan alla liksom förhåller sig till det här tyska arvet då, andra världskriget och den mörka historien. Och boken är proppad med foto, collage och texter. Ett underbart sätt att skildra någonting. Så den är verkligen att rekommendera. Men ge den lite tid, för det är ett ovanligt sätt att skildra en sån här händelse i en bildroman, som det också kallas. Här blir jag jättesugen på att läsa, för jag tycker det är häftigt med just de lite annorlunda som får ta sin tid och får liksom ligga till sig lite där på nattduksbordet. Ja, men precis. Och man försjunker i bilderna och dokumenten som jag fotograferade, så att det blir en hel värld man kliver in. Ja, det var de tipsen vi hade idag. Tack för att ni tittade.